Jag heter Jannika. Jag håller på med omställning därför att jag älskar den här planeten. Och att älska för mig, det är när man vill främja och vill värna om och stå i relation till. Den andra anledningen till att jag håller på med omställning, det är att det är så fruktansvärt roligt. Och det är så roliga människor, och det är kreativt, och det är öppet, och det är människor som vill någonting. Som drivs av att man vill och vill skapa, snarare än att man vill säga nej. Och jag själv, jag håller på med odling. Jag odlar grönsaker och vackra blommor och glädje och sinnesro. Och sen så försöker jag vara ett exempel på det som jag vill stå för i världen. Det är mitt livsprojekt, det är jätteroligt. Sen så vill jag vara någon som bjuder in. Så jag bjuder in till allt möjligt. Vi har en odlingskurs, och vi har en gåvocirkel, och vi har en hoffis, som hemkontor hemma hos mig ibland. Och vi har en dröm som jag har, är att bjuda in till eldens universitet, att ha ett slags lägereld där man pratar om livsfrågor. Och sen den fjärde saken är att jag sjunger och skriver och så gör program med visor och så här om omställning och inre omställning och kärlek och sånt där. Så det, jag tänker att min uppgift är att på något sätt vara ett exempel på att det här med omställning behöver inte vara tungt och eländigt, utan det kan faktiskt vara väldigt roligt.